Jag provar Tracer, varför inte? Döda han nu då, döda han. Det är ju löjligt. Då är Manu med. Han är ju i Lönnicken. Kom igen då, såja. Döda. Såja, kolla! Oh my god, holy shit, hur fan? Vem var det? De gick in i tower. De gick in i towers. Nice. Nej. Nej, nu vann. Easy game på enklare. Oh my goodness me. Jag har aldrig blivit en grym race av alla. Jag var uppe klockan 6 i morse och kitesurfa. Du har väl inte varit ute till havs nu? Jo. Det är skitkallt ju. Nej. Men vi har ju bra våtdräkt och sådär. Ja, okej. Okay. Men du har surfat i oktober. Ja, hon tog lite var lite för modig där. Han trodde jag var AFK. Nu då. Yes! Ooh, wow, jag hade varit med Jonis igen. Ja, jag kom mitt först. Ja, det finns ingen mitten, alla bara, ni, alla bara går mitten. Åh, oh, yes! Åh, oh, ja. Ja, jag dog. Nej! Jag ta, åh, oh, nej! Nej! Människo! Nej! Jag vet inte, vart springer du? Nej, oh my god, du räddade henne! Wow! Fan, skadade du ut Abathur alltså. Ja, alltså om du kollar på botlane så bara jag bara går ham just nu. Jag har stannat om. Oh my god. Så jävla snyggt! Det är jävla musik i bakgrunden för mig eller? Det är det inte för mig på grund av mannen. Alltså? Du stängde in Niklas. Nej. Förlåt. Jaina, gå på Jaina. In dit, in dit. That is an Avengers level threat. Nej, inte in dit, in dit. Nej, inte in dit, in dit. Ja, du hade rätt Niklas. Du har kört Tomb of the Spider Queen 7 gånger och du har förlorat varenda en. Ja, jag hatar den bara. Det där är Arcani, Jaina. Död. Snyggt, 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 snyggt. Man är stark. Vad händer? Jag tror är att han inte bra i... Jag tror det. Jag han tror har slutat ett enda liv. Han stannar bara. Jag kommer att köra som honom nu så... Åh, okay. Oh, vi lever! Nej, vad gör jag? Vi fick den! Jag råkade trycka på min... Celebration, celebration! Ja, precis. Fan, vad sjukt, ja. Ej! Va? What? Sjuk. Wow! XP contribution. Ja. Nej, du, den där ger till dig, Mano. Fint. Fasen. Fan! Sorry. Hjälp. Vi är cursed. Och vi har också en curse på oss. Genji, du är lite dålig position där. Oh my god. Jag ser en epic duel mellan dig och Meridin. Nej, missar jag. Kommer ta... Nej, han sprang iväg den lilla jäveln. Han fan. Hallå. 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 Hello. Vänta, kan jag sjunga Hello is it me you're looking for? Fast det är melodin för Adele's Hello. Hello. Is it me you're looking for? Vill du spela en Malganis? Nej, det är det. Han du spelar för dig. Vem är det? Nej, han var fresh. Han var ju fan svinbra ju. Ja, men, spelar han. Du är trash. Vad fan, en level 1200 med div. Åh, oh, shit. Just, jag kan inte. Det är skitbra. De försöker ta ut mig alltså. Nej, har ju... Den lille jäveln. De
Nej, spring bara, bara spring, stanna inte för något. Jag dör, jag dör. Han är snabbare än mig. Spring, spring in där, spring in där. Nej! Oh my god, du lever.